Nio saker du bör känna till i kontakt med polisen Välkomna tillbaka till Advokatsnack! David Massi här. Idag ska vi prata om nio saker du behöver känna till i kontakt med polisen. På plats nummer 9 när polisen gör en husransakan. Det är en vanlig missuppfattning om att polisen behöver visa upp ett papper innan de kan komma in i ditt hem, innan de kan göra en husransakan. Högst sannolikt på grund av att man har sett det i amerikanska filmer. Men så funkar det inte här. Polisen behöver inte visa upp ett papper innan de kan komma in i ditt hem och genomföra en husransakan. Däremot så måste polisen på begäran ge dig ett papper, ett bevis, ett intyg om genomförd husransakan. Ett sådant papper kan du be om på polisstationen. På plats nummer åtta, När du kör bil och blir stoppad av polisen. Det stämmer att polisen måste ha ett giltigt skäl för att avkräva dig identifiering. Du måste vara misstänkt för brott, eller du ska omhändertas, eller att polisen på goda grunder tror att du är efterlyst eller eftersökt. Men detta gäller inte när du kör bil. Polisen har rätt att kontrollera ditt körkort i princip utan vilken anledning som helst. Eftersom du framför ett fordon som är körkortspliktigt så har polisen rätt att kontrollera om du är behörig att framföra det här fordonet. Men, detta gäller endast föraren. Är du passagerare i en bil har du ingen skyldighet att uppvisa legitimation såvida du inte är misstänkt för brott eller om polisen har en annan grundad anledning att kontrollera vem du är. På plats nummer sju. När polisen vill kolla ditt bagageutrymme En inte helt ovanlig situation är att polisen i samband med en trafikkontroll vill kontrollera vad du har i bagageutrymmet. Kanske för att kontrollera om du har en varningstriangel i bilen. Polisen har rätt att kontrollera om du har en varningstriangel i bilen. Men om varningstriangeln ligger i baksätet har de inget behov av att kontrollera vad du har i bagageutrymmet. För att polisen ska kunna få kontrollera vad du har i bagageutrymmet i det läget så måste andra grunder vara uppfyllda. Till exempel att beslut om husrannsakan har fattats eller att polisen med stöd utav polislagen 20a har en grundad anledning att tro att du i bagageutrymmet har vapen eller andra farliga föremål som kan användas mot brott mot liv eller hälsa. Om en kontroll görs av din bil utan ditt medgivande så har du, precis som vid husransakan rätt att få ett papper, ett bevis, ett intyg på genomförd husransakan. En kort side-note väldigt ofta när man pratar om rättigheter och skyldigheter och inskränkningar av våra grundläggande rättigheter så får man höra uttrycket har du rent mjöl i påsen så har du ingenting att oroa dig för eller polisen får väl kontrollera dig, så länge du inte har någonting att dölja behöver du inte oroa dig men det är inte det det handlar om Människor, enskilda individer som sköter sitt, som inte har gjort någonting olagligt, ska inte behöva utsättas för kontroller. Personer som är på väg till jobbet ska inte behöva stoppas, kontrolleras och utsättas för maktmissbruk utan att det finns en grundad anledning till den kontrollen. Det är det som är skillnaden mellan en demokrati och en polisstat. Vi fortsätter. På plats nummer 6. När du delges misstanke om brott. När du delges misstanke om brott och ska förhöras så har du rätt att ha en försvarsadvokat närvarande. Du bör inte låta dig förhöras utan en offentlig försvarare närvarande. För vissa mindre allvarliga brott så har man inte rätt till en offentlig försvarare. Men man har alltid rätt att anlita en privat försvarare. I det läget hamnar dock kostnaden på dig. Du bör givetvis ta dig en funderare på om det är värt rent ekonomiskt att anlita en privat försvarare. På plats nummer fem när polisen hör dig som annan. När man hörs av polisen så hörs man vanligtvis som vittne, som misstänkt eller som målsägande. Ibland säger dock polisen att man hörs som annan och i det läget ska du dra öronen åt dig. Det behöver inte betyda det men ofta kan det betyda att du faktiskt är misstänkt i det här läget men att polisen av en eller annan anledning inte vill delge dig misstanke ännu. Det är inte alls ovanligt att man direkt efter det här förhöret som annan blir delgiven misstanke och hörs som misstänkt. När du förhörs som annan så har du inte rätt till en offentlig försvarare. Om jag hamnade i den situationen och hördes som annan så skulle jag vägra svara på frågor till dess att polisen har bestämt sig för om jag är vittne, målsägande eller misstänkt och är jag misstänkt, då vill jag ha en offentlig försvarare på plats nummer fyra. när polisen förhör dig när du hörs av polisen är det alltid en bra tumregel att hålla sig kort och saklig oavsett om man hörs som målsägande, misstänkt eller vittne ju mer du pratar desto större risk för missförstånd. Det finns situationer där du hörs som misstänkt och är oskyldig men pratar så mycket att det kan missuppfattas och övertolkas till din nackdel. Och det du säger i förhör kan komma att läsas upp i den framtida huvudförhandling. På plats nummer tre, När polisen småpratar med dig. Du kanske är på ett förhör, du kanske har hållit dig kort och saklig eller kanske till och med sagt ingen kommentar rakt igenom hela förhöret. Förhöret avslutas och bandspelaren stängs av. Polisen börjar småprata med dig och du börjar småprata tillbaka. Det du säger i det här läget kan fortfarande användas emot dig. Polisen kan i efterhand upprätta en promemoria där de beskriver vad som har sagts efter att förhöret har avslutats. Bara för att polisen har sagt att förhöret är slut och stängt av bandspelaren så betyder det inte att det du säger därefter inte räknas. Allt du säger till en polis kan komma att användas mot dig. På plats nummer två. Om du är ett vittne och har en närstående som är misstänkt. Som närstående till en tilltalad eller för den delen till en målsägande så har man ingen som helst skyldighet att vittna i domstol. Domstolen kommer att fråga dig om du är beredd att vittna säger du nej så är du inte skyldig att vittna. Om man som närstående redan vid polisförhöret vet om att man inte vill vittna i domstol, ja, då behöver man heller inte svara på några frågor. På plats nummer ett. Om polisen vill komma in i din telefon. Sedan en kort tid tillbaka så har polisen en möjlighet att tvinga dig att öppna upp din telefon om du har ett biometriskt lås som till exempel då face-id eller fingeravtryck. Om du vägrar kan polisen ta till våld för att tvinga dig att öppna upp telefonen. Men det här gäller bara biometriska lås. Om du har pin-kod, alfanumerisk kod eller ett mönsterlås så har du ingen skyldighet att lämna ut den uppgiften till polisen. Ibland är det så, skyldig eller oskyldig, att man hamnar i en situation där man åtalas och befinner sig i en situation där man ska gå på en rättegång, en huvudförhandling. I den här videon så får du fem tips om hur du ska, eller snarare inte ska, bete dig i rättssalen. Titta på den om ni vill. Jag hoppas att ni gillade videon, tryck på gilla-knappen och prenumerationsknappen så ses vi nästa måndag.